41 15 till vilket belopp växer 10 000 kronor med ränta på ränta om A. Räntesatsen är 3% och tiden är 10. Så har vi A där. Har vi I är lika med C multiplicerar med A och Y till X. Så har vi I är lika med C som är 10 000. Multiplicerar med A 1,03. Och höjd till 10. Så får vi 10 000 multiplicerar med 1,03 och höjd till 10. Så blir det 13 439 ungefär. 13 439 kronor. B. I är lika med 10 000 fortfarande. Multiplicerar med bara räntesatsen är 0,5%, så 1,005 och höjt till 6 år. Så har vi 10 000 ska det vara, inte 1 000. Så 10 000, oj det låter för mycket där ute, 0,005 och höjt till 6. Och det var 10 303 var liten det var, 10 304 kronor. Ja.